familjen Denai kommer nu i dagarna att lämna in en ny ansökan om uppehållstillstånd. Och en detalj här är att grannfamiljen i Serbien till familjen Denai sökte uppehållstillstånd för några år sedan med samma skäl. Och de fick faktiskt stanna och har varit i Sverige flera år nu helt lagligt. De också då liksom Denai romer senare. Och det är ju en folkgrupp som inte står högst upp på de flesta skalor i de flesta samhällen. Utan i Serbien så behandlas senare lika illa som i resten av Europa som det har gjorts kanske sedan medeltiden eller ännu längre tillbaka. Med oss i studion så har vi flera gäster och vi ska diskutera detta. Jag tänkte faktiskt börja med dig, Jan Mild, som är här. Välkommen hit. Jag tänkte fråga bara efter ett spontan reaktion på det här inslaget. Ja, det är väl det att tar man upp enskilda fall så är det ju en väldigt otacksam uppgift att vara den som säger nej. Alltså. Men som jag ser det så är grundfrågan den, ska vi ha en reglerad invandring eller inte? Och om vi nu inser det att vi måste ha en reglerad invandring, då kommer det bli så nödvändigtvis att alla som önskar stanna kommer inte att kunna få stanna. Det kommer också finnas gränsfall som kan diskuteras. Gränsfall som kan diskuteras, vad säger du om det, Siv? Ja, gränser har vi ju redan. Jag har ju jobbat med att gömma flyktingar i över 30 år och redan för 15 år sedan så märkte jag att gränserna började. Eller gränser, det var som en mur som restes runt Sverige. Din värdering, ska alla som vill få komma? Ja, naturligtvis. För ingen ger sig ut på det som den inte har orsak till det. David, du har levt som gömd sedan 1993 i Sverige. Du kom hit som 18-åring. Och nu, vad händer nu? Du är på väg tillbaka. Du kommer från Uganda. Jo, det stämmer. Jag har varit här alltså i ungefär 8 år så där, och stora delen av tiden har jag levt som gömd. Och är fri amnesti åt alla flyktingar. Alla gömda flyktingar, ja. Jag tycker att det är rätt att ta upp enskilda fall. För det handlar om enskilda fall, det handlar om människor. Och jag tycker det är typiskt att de som förespråkar en reglerad invandring just säger att nej, vi ska inte titta på enskilda fall, vi måste se till regleringarna. Jag tycker att de som lever gömda, de gör inte det för ingenting. Det som David och andra har berättat, det är som att leva men ändå inte finnas. Och jag tycker att vi borde visa humanitet och ge dem amnesti. Jan, vad svarar du på den? Ja, alltså, vi ska ju ha en flyktingpolitik som ger skydd åt skyddsbehövande. Men det måste vara myndigheternas sak att bedöma det. Och sen så finns det möjligheter att överklaga. Och det finns, menar jag, alldeles för stora möjligheter att överklaga. Det missbrukas systematiskt det här med att man lämnar in nya ansökan. Och ser man till siffrorna, under perioden 1987-99, så är det av de som sökte asyl och sen har fått stanna, så är det bara en tredjedel som har fått asyl. Två tredjedelar har fått stanna på humanitära grunder. Men du är inte humanitär, menar du? Så att du... Nej, men jag menar, det är det som är felet. Det är ett sätt att missbruka hela systemet. Att man stannar kvar med hjälp av ständigt nya ansökningar. Och skaffar sig skäl som man inte hade från början. Det handlar inte om skyddsbehov. Det är skäl som uppstår efter ankomsten till Sverige. Du sa att myndigheterna skulle avgöra. Vem är det som har avgjort att det är med humanitära skäl? Är inte det myndigheter? Ja, visst. Men alltså, vad jag menar är att man ska inskränka möjligheten att lämna in nya ansökan så att man inte kan dröja sig kvar här. Utan är det beslut från myndigheten om att man inte får stanna, då ska det verkställas. Jag frågar en grundläggande fråga bara. Varför ska invandringen regleras, tycker du? Därför att det innebär problem om vi har en alltför stor invandring. Även om vi nu redan har formellt sett en reglerad invandring så har vi ändå haft en alltför stor invandring. Och det får ju då konsekvenser ytterst som det här med gaterånen, annan våldskriminalitet, segregering, bidragsberoende och så vidare som har dominerat media ganska mycket. Men ingen kan ju vara okunnig om detta. Ingen kan ju vara okunnig om detta. Men du menar att gatuvåldet är på grund av den ökade, som du ser, ökade invandringen. Maria, vad säger du om det? Om den här åsikten? Jag tror att många av de problem som du pratar om har egentligen att göra med det system vi har i Sverige. Vi har en arbetsmarknad som det är svårt att komma in för. Jag skulle vilja fråga dig, Jan. Om David fick stanna här i Sverige, på vilket sätt skulle han utgöra ett problem för dig eller för Sverige? Ingenting. Jag känner inte till honom alls. Jag kan inte bedöma honom som individ.
Nej, men det hela tiden vi glömmer att det är enskilda människor det rör sig om. Finns värdigheten, vad finns humaniteten, vad ska vi följa konventionerna? Vi har redan tagit bort de facto flyktingar. Det finns inga de facto flyktingar längre. Det är därför det blir humanitära skäl. Kan du svara på det? Ja, så jag kan säga så. Om jag satt inne med en formel som kunde göra att alla människor på jorden blir lyckliga, så skulle jag utnyttja det. Va? Men det finns ju helt enkelt målkonflikter här. Det finns dilemman. Sverige kan inte åta sig att lösa alla människors problem i hela världen, ta emot alla som vill komma hit. Men alla har nu inte begärt att komma hit. Så att vi fyller inte ens kvoten. Vi har en FN-kvot. Vi fyller inte den. Vi tar inte emot så många kvotflyktingar som vi ska göra enligt avtal med FN. Nej, kvotflyktingarna är en liten del av det hela. Den stora gruppen, det är anhöriginvandring. Det är 60% av den totala invandringen. Och ser vi till det, som jag sa, när det gäller flyktinginvandringen, så den dominerande delen, det är ju humanitära skäl. Alltså det är inte skyddsbehov. Maria, du ville säga någonting? Just det, två saker. Alltså du säger att vi kan inte ta emot alla och göra alla lyckliga. Nej, men alla som vill kan få komma hit och själv skapa sin egen lycka, att göra någonting själv. De som vill bygga sig en bättre framtid i Sverige tycker jag ska få göra det. Och det som är jätteparadoxalt just nu är ju att man kan läsa i tidningarna var och varannan dag att det krävs 1 miljon eller något sånt här som kommer som arbetskraftsinvandring till Sverige för att vi inte kommer att kunna klara av tillväxten eller vad det nu är av invandringen. Jag måste fråga dig, Jan. Alltså jag tittar ju lite grann på, du kommer alltså från Blågula frågorföreningen och bildades 94 och ni är ut en tidskrift då med samma namn och där bland annat kan man läsa väldigt mycket frågor. Antalet gruppvåldtäkter har ökat, sjukvård, frågetecken, invandrare använder de mer sjukvård än svenskar och så vidare. I mina öron är detta rashets och hets mot invandring. Ja, vi menar ju då att precis som inom alla andra politiska områden så får man väga kostnader mot vad man kan uppnå. Och vi vill alltså att man ska göra en helhetsbedömning av konsekvenserna av den ena eller andra politiken. Och det här är då argument för att minska invandringen, menar vi, när vi ser att det blir många nackdelar med det. Nu är det ju så här att gruppvåldtäkterna inte har ökat. Att han har legat ungefär konstant sedan 50-talet, så det där är ju drabbel. Det har gjorts flera undersökningar.